I den här uppgiften så ska jag visa hur man får samma resultat om man vill derivera det här för hand. Då. Så jag skriver här då att f av x är lika med den här kvoten 6 subtraherat med x upphöjt till 3 delat med 3. Sen tar jag och delar upp det här i två stycken bråk. Så jag får 6 delat med 3 supraherat med x upphöjt till 3 delat med 3. För det här kan jag göra eftersom jag kan gå från det här hållet dit. 6 delat med 3 det är lika med 2 minus och sen har jag x upphöjt till 3 genom 3. Så den här funktionen som jag har då eller det här uttrycket som jag har här om jag vill derivera det så kan jag ju då ju ta och derivera det här. Och Det här då, f av x, det kan jag skriva om en slutgiltig gång som 2 subtraherat med en tredjedel x upphöjt till 3. När man blir van att derivera så deriverar man troligtvis direkt härifrån men man kan skriva om det här från början om man känner sig lite osäker på hur man ska göra. Så f' prim av x är då Derivatan på en konstant som är 0 och sen har jag minustecknet. 3an kommer ner här tillsammans med 1an så jag får minus 3 delat med 3 och sen x upphöjt till 2 Minska exponenten ett steg. Och 3 delat med 3 är 1 så det här blir minus x upphöjt till 2. Så svar f prim x är lika med minus x upp till 2 och det var ju detsamma som jag fick här när jag deriverade med hjälp av det symbolhanterande verktyget.